600 år gammalt och kommer att upplösas inom mindre än 10 år. Under kristallets tid inslöt det osmanska riket stora delar av Mellanöstern, sydöstra Europa och norra Afrika. Nu, i början av 1900-talet, är det långt ifrån så stort som det var då. Men förutom turkar och kurder bor här fortfarande både armenier, assyrier, syrianer, greker och kaldéer. Alla är de kristna minoriteter och bor i speciella områden, så kallade mileter, i städerna eller i gränstrakterna. En av dessa folkgrupper är assyrierna. Deras forntida assyriska rike har inte funnits sedan antiken och sedan dess har de utsatts för 29 folkmord. Snart ska det 30:e ske. Det var så här det slutade. 95% av den kristna minoriteten utplånades i Osmanska riket. 3/4 av alla assyrier. Men det började någon helt annanstans. Det började med en avsatt sultan och ungturkarnas intåg i den osmanska politiken. De var nationalister och muslimer och strävade efter ett enhetligt och rent osmanskt rike utan inblandning av väst eller kristendomen. Liksom nazisterna diskuterade judefrågan kom ungturkarna fram till den slutgiltiga lösningen gällande de kristna minoriteterna. Meningen var att råda bot på den osämja som enligt ungturkarna skapats av de kristna i landet. Så var assyrierna offer för extrem utrotning för 30:e gången. Män skickades att dö, kvinnor skickades till harem och barn lämnades på gatorna. Det förr så vidsträckta osmanska riket föll i och med första världskrigets slut. Sedan dess har åsikterna gått isär kring vad det egentligen hette. Det osmanska riket, det ottomanska riket, det turkiska riket eller enbart Turkiet. Det sista förslaget bör dock undvikas då den nuvarande turkiska republiken inte vill kopplas samman med det osmanska imperiet. Hat khazalim merakati Babilin.